oj, oj. Åh, det var jättekul. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Åh. Hej, det är Gulle. Oj, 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 oj. Det är kul. Åh, det är kul. Oj, oj, oj. Åh. Oj, det är gott. Oj, oj, oj. Oj, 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 oj. Oj, det är bollen. Oj, det är bollen. Åh, här då. Kom nu, Bobby. Bobby. Vad tog han? Oj, det tog du benet. Oj, tog du benet. Oj, oj. Bobby. Oj, det är mysen den. Nej, men. Bobby. Kom. Men du. Gulle. Kom. Kom då. Kom då. Bara, nej, jag vill leka. Är du trött nu? Är du trött nu? Hej, Gulle. Kom. Kom. Kom då. Nej, men. Hej. Hej, snygging. Kom då. Och kom då. Kom. Oj. Oj, vad mysigt man kan ha det. Oj, vad mysigt man kan ha det. Det är en liten rulte. Åh.